Hej! Det är vi som är med Karma härifrån. Eller jag nästan Trälika. Åsklaster. Du behöver inte säga det. Grejen är att vi kommer spela låten som heter Soddom slash Gomorrah. Som de städerna som tog sönder av Gud. Det är ingen koppling. Men vad är det? På höger sida här har ni Oskar Petersson på gitarr. Får en liten applåd till. Han har kommit hittills. Vänster sida så har ni basisten Kristoffer Vidarsson. Snubben är bakom så slås grots är Ola Nilsson. Och själv heter jag Jakob Johansson. Jag kommer inte vara den här som tattar.
Ja, den låten handlar lite om krig och skit. Men vi ska inte fylla i med detaljer. Ja.